Det blev lite tidigt. Jag vill ju ingenting, vi sitter precis och dricker. Flickor, titta vilken överraskning jag har. Det är bara vi. Åh, hej älskling. Åh. Det är nog deras bröder, tror jag. Mycket syskonkärlek i den familjen. Får jag presentera? Det här är Sven, Åke. Och det är Magnus och Brasse. Jaha, Sven. Hej, hej. Trevligt. Tjenare, tjenare. Hej, Åke. Sven. Tjenare, tjenare. Kul. Hej. Hej, Åke. Hey. Ska inte vi gamlingar gå in i det andra rummet och titta på TV? Jo, det är en bra idé. Ge er iväg ni så kan vi träffas senare. Det är det rummet. Där är TV:n. Nej, men den vänta nu. Jag skulle vara med här. Jag tror att ungdomarna vill vara för sig själva. De har säkert en hel del att prata om på tuban. Gustav är en tupplur före TV:n. Jag vill inte sova. Så. Jag kan hålla igång hela natten om det skulle vara så. Kom nu farbror, John Blund väntar. Jag vill inte gå och lägga mig. Jag vill inte sova. Jag har inte kommit för att sova. Gå dit, upp, förlåt. Skriver jag. Jag kan hämta mina egna skivor. Jag är Andrew Sisters. Glenn Miller allihop.